Nu ska vi ta en titt på hur man kan derivera med hjälp av deriveringsregler. Och särskilt den här regeln för polynom. Att om vi har x upphöjt till n som är funktionen, så kommer den alltid ha derivatan n gånger x upphöjt till n minus 1. Och det förenklade ganska mycket istället för att arbeta med derivatans definition. Så för att derivera x upphöjt till 3 i en viss punkt, så måste vi först derivera funktionen. Och titta på att derivatan i en viss punkt, det är den siffran som står här uppe, den ska ner framför 3x och exponenten ska minska med 1. Efter det så stoppar vi helt enkelt in den här punkten. Och får då att f' av 2, det är 3 gånger 2 i kvadrat som är 3 gånger 4 och alltså 12. Om vi har någonting som är en summa av flera termer, då kan vi derivera dem var för sig. Och få att derivatan till den här, det är först och främst 4x upphöjt till 3. Den andra delen, 5x upphöjt till 4. Och den sista delen, om vi deriverar en konstant, då blir det 0. Den behöver man inte skriva med om man inte vill. Och återigen ska vi stoppa in punkten 2. Så gör vi det. 4 gånger 2 upphöjt till 3 plus 5 gånger 2 upphöjt till 4. 2 upphöjt till 3 är 8 gånger 4. Det är 32. 2 upphöjt till 4 är 16 gånger 5. Det är 80. Och 32 plus 80, det är 112. Om vi ska derivera den här, så ser vi att när vi deriverar, om det står en siffra framför, så låt siffran stå kvar. Derivatan till x, här står det x upphöjt till 1 egentligen ju. Så då sätter vi en etta framför och tar gånger x upphöjt till 0. X upphöjt till 0 är ju alltid 1, så det blir faktiskt bara 3 gånger 1. Om derivatan alltid är 3, ja då är det ju faktiskt självklart att lutningen även i punkten 2, den är 3. Och det vet vi för det är en rät linje. Samma sak om vi har ett bråk och vill derivera det. Så låt de här sakerna som är gång eller delat med stå kvar och derivera resten av biten. X upphöjt till 4 i det här fallet. Det blir 4x upphöjt till 3. Och så låter vi tvåan stå kvar. Vill man förenkla så får man givetvis göra det. 4 delat på 2 är ju 2. Skriver det som 2x3. På samma sätt vill vi då beräkna i en viss punkt, stoppa in punkten och sen är vi klara. Och det här blir 16. Om vi har en sån här som inte är ett polynom från början, då måste vi ta och skriva om den så att den står på en sån här form. Med massa plus emellan. Så det första vi gör här är att fortsätta skriva på den här funktionen och använda kvadreringsregeln. Och då får vi den första i kvadrat minus 2 gånger 3 gånger x plus den sista termen i kvadrat. Nu kan vi derivera den. Derivatan med avseende på x är i första ledet 9. Det har ju ingen derivat alls för det är en rak linje som är helt horisontell. Det är alltså derivatan 0. Sen har vi minus 6x som får derivatan minus 6. Sen har vi plus x kvadrat som får plus 2x. Tvåan hoppar ner framför x:et. Och sätter vi då in att x ska vara lika med 2. Då får vi minus 6 plus 2 gånger 2. Så minus 6 plus 4. Och det är minus 2.